Marie Serneholt. Marie, du vet att jag letade efter dig och så såg jag dig inte och tänkte så bara, vart har Marie Serneholt bara försvunnit? Men du skulle väl aldrig springa ifrån mig, eller? Alltså, aldrig någonsin. Du vet, när jag var liten, då lyssnade jag, inte liten, nu låter det som att jag är gammal, men jag brukade alltid lyssna. Jag låter gammal. Nej, men, Marie, du ser inte ut att vara en dag över 15. Jag älskade ju 18s. Jag har ju hetsat Marie Serneholt om en reunion. Alltså snälla, kan du inte bara ringa Danny, den här andra tjejen och Amit, han är ju barn och grej. Ring dem, du vet att det här kan du tjäna pengar på, Marie. Inte för att det går dåligt för dig. Snälla, kommer det bli något? Säg bara ja. Alltså sist vi såg så frågade du exakt samma fråga. Och du bara vägra. Och då sa jag att det blir lite patetiskt med adults liksom. Vi har ju tänkt igenom det här. Vissa saker ska man bara låta vara som de är. Det är lite så. Marie, jag tror att the ship has sailed. Nej, det har det inte gjort. Vi ska alltid lämna en, det är som Spice Girls. Vi ska alltid lämna en liten lucka för att det kan bli någonting. Så när det går riktigt dåligt, Marie, då kan du bara ringa upp dem. Exakt. Nu är det dags. Det är alltid skönt att ha en plan B. Marie, har du någon sån här härlig programledare som du hoppas lite extra på? Eller något programserie som du känner bara måste vinna en kristall? Jag tror att, och jag hoppas att Anna Brolin kommer ta hem priset för bästa sportjournalist. Det sa flera. Flera har nämnt Anna innan. Jag tycker att hon är så kompetent och trygg när man sitter och tittar på henne i tv-soffan. Och sjukt jäkla bra programledare. Hon förtjänar att vinna. Vem är du här med ikväll? Ja, men jag har redan sett din lapp som du hade där. Fråga om du vet det. Och ja, de är här. De filmar lite här bakom bara. Så att vi är här ihop. Men du är inte här med Johan som ändå är din, som du ändå sammankopplas med väldigt mycket. Ja, men vi är ihop. Ja. Nu vet ni. Så sluta fråga och sluta med era lappar. Kanal 5. Jag ska köra. Ja. High five. Kör hårt.